Sådär, hjärtligt välkomna till min andra hobby- och spelträffsvlogg. Förberedelserna inför den 12 oktober när vi kommer att spelträff första gången på över ett år på GV Stockholm, vilket jag tycker är otroligt roligt. För att fira det här så har jag startat en ny armé. Och det ni ser framför er är Garrison of Dale. Och i förra episoden, eller vloggen, ja det är det väl, så tittade vi lite grann på 350-poängslistan. Och den här gången så ska vi titta lite mer på själva figurerna. Jag har öppnat en låda redan och satt ihop dem, så vi kommer att titta på hur de färdiga figurerna ser ut. Så om ni ska skaffa, om ni är nyfikna så är det bara att hänga på. Och om ni inte har tittat på den här YouTube-kanalen förut så heter jag Mikael. Och vi börjar med krigarna. Och det är väl det som attraherade mig mest faktiskt. Och det är att se krig. Oj, nu blänkar det. Se krigarna från filmen. Då står de ju tyvärr mest och tittar upp på Smaug. Men det här ser ju riktigt bra ut. Jag tycker om utformandet. Spikmössorna med de här, eller hjälmarna med de här pälsen på. Man kan tänka sig att de bor i bergen, det är kallt. De har riktiga tuffa rustningar. Ser riktigt bra ut. Det finns en månadsguide här, men den är ju väldigt enkel. Vi öppnar lådan. Jag har förberett. Oops. Nu ska jag göra med en hand. Så här ser det ut. Det är ett sprue. Allting sitter på en. Det finns en faktiskt lite stats här. Ja, Captain of Dale och Warrior of Dale finns faktiskt med. Och det är ju trevligt. Och det är för att det här kom ut innan boksläppet, antar jag. Ska vi se om vi får detaljer på det här. Kanske bäst om man bara lägger det. 10 stycken gubbar. Och det här är ju plast. Fina detaljer. Och som ni ser så är ju det är mycket fina tunna plastdetaljer också. Vilket alltid oroar mig. Men som tur är med plast så kan man alltid limma dit igen. Här är ju fint alltså. Jag tycker om sköldarna. De har en helt egen stil, så de här kommer att stå ut på slagfältet. Man kommer att se. Det här är Garrison of Dale. De liknar lite grann Lake Town Guard. Det är väl för att de är nära varandra. Nu har jag redan satt ihop 10 stycken just för att känna på hur det gick att sätta ihop dem. Och de passar väldigt bra ihop. Det är ju inte en tillstymmelse till att det skulle vara något konstigheter när man limmar ihop dem. Men som sagt, när man har sådana här speciella påsar också så det är klart man kan limma ihop dem och sen för att få variation göra enkla positionsändringar på dem. Men det tänker inte jag göra med de här. Jag tror att det kanske jag gör med om jag köper en låda till. Då kanske jag börjar konvertera och ändra om lite grann. Jag måste gå hyfsat snabbt också eftersom jag ska satsa på att måla dem fint i spelkvällen. Det här är fina detaljer. Det här är riktigt bra kvalitet.
Om man tittar när man har satt ihop dem. Ser det ut så här. Riktigt bra. Dynamisk kappa. Wow, det springer framåt. De här kapporna kommer att vara roliga att måla, tror jag faktiskt. Alla har olika påser. Så jag tycker det är bra variation i de här 10 gubbarna. Och jag är så glad att det inte är finecast. Det gör det ju väldigt mycket mer lättarbetat. Däremot när man ser såna här pilar så måste man vara lite försiktig när man rör dem. Att man tänker på det. Egentligen är det mer man kanske inte lånar ut då. Det är så lätt om någon är oförsiktig. Men det här är ju det är bra kvalitet på plasten. Det brukar vara från GV. Riktigt bra, tycker jag. Och man har också option. Man har 4 sköldar lösa, så man behöver inte sätta på dem om man inte vill. Det tycker jag också är trevligt. Men som sagt, i armélistan finns det ingen banner. Och jag kommer att sätta på extra spjut faktiskt på pilgrimsskyttarna. De kan hjälpa till och supporta. Det var väl Warrior of Dale. Helt enkelt. Här står de mer i skogen. Det här ser jag fram emot att måla. Sen kan vi ta Captain of Dale. Den här är finecast. Så här ser den ut. Jag tar ur den asken. Jag har förberett lite grann. Finecast. För er som inte har jobbat med det här. Så ska man alltid vara noggrann med att titta hur gjutningen ser ut. Får inte riktigt in skärpan. De kan vara böjda ibland och då behöver man stoppa ner dem i varmvatten. Böja dem och stoppa ner dem i kallvatten. Och då kan man... Det här svärdet ser faktiskt rakt ut. Ja. Just den här modellen ser väldigt... Jag ser inga konstigheter med den alls faktiskt. Annars kan det bli små bubblor och så. Men den här är faktiskt perfekt. Och fina detaljer. Han står ju ut lite grann från de andra. Naturligtvis när han höjer upp svärdet. Han har ju sin sköld redan. Man borde köpa skölden till kaptenen tycker jag. För att få upp den till defense 6. Men ja, tar man inte den alternativet då får man väl ta av skölden helt enkelt. Så det här var bra. Jag tror det är bra. Han kommer att stå ut. Och jag hittar inga konstigheter med den. Sen kommer vi till Girion, The Lord of Dale. Han står och spanar efter Smaug. Och då
Se. Hopp. Också enkel att sätta ihop. Det man ska komma ihåg, det är naturligtvis att man diskar, alltså att man tvättar av det här med diskmedel och försiktigt skrapar av, eller diskar av det i lite ljummet vatten, just för att få bort medlet de har för att figuren ska lossna från formen. Annars har färgen svårt att fastna. Det gäller alla finecast. Också fina detaljer, lite skägg som behöver trimmas bort. Inte så farligt alls. Och så ser det här kommer vi ett nöje att måla. Riktigt fina detaljer. Här var det lite mer skäggen på kaptenen, men i övrigt så den ser väldigt bra ut. Man kan tycka att han inte är så dynamisk, han som är så stirrar. Men en sak om man skulle vilja ha en windlance, så kan man ju sätta honom på basen då. Lite enkelt. Men om man skulle vilja ha honom stå skjutandes, då behöver man konvertera honom. Och köpa en extra sån här. Och konvertera Bard som står, för att Gerion har ingen egen Windlance-modell. Kan man komma ihåg. Det kanske blir nästa steg. Så, det var min unboxing. Det här tycker jag ser riktigt lovande ut. Har ni några tankar och funderingar kring det här? Skriv gärna en kommentar. Det uppskattar jag alltid. Vad tycker ni om armén? Är den vettig? Jag ser fram emot att pyssla ihop den här och köra på. Och i nästa episod, då ses vi på GV. Den 12 oktober har vi spelkväll. Ingen föranmälan. Man tar med sig en 350 poängs armé. Och den börjar klockan 4. Och då får man hitta en kompis att spela med. Först till kvarn gäller. Om man inte får någon att spela med så kan man ju alltid sitta och snacka Hobbit naturligtvis. Och fundera på saker. Man borde hinna med 2 matcher tänker jag. Så att vi har 8 spelplatser. Så jag tror de flesta får spela om man är sugen på det. Det skulle vara kul om så många som möjligt kom för att visa sitt stöd. Och sitt stöd till SPGs återkomst till GV. Nu finns det ju inga figurer i butiken längre. Det är borttaget. Men det man kan tänka på då, det är att man kan beställa saker online. Dels om man hamnar på frakt över 600 kan man skicka direkt hem. Eller skicka dem direkt hem. Men det går också att lägga beställning och hämta ut det på GV som jag tänker göra. Just för att visa upp att vi handlar också. Så alla sådana små saker spelar faktiskt roll, tycker jag. Samma sak, att man kommer med glatt humör och fint målade gubbar. För det finns andra som tittar på det här också och blir sugna. Så stöd er Hobbit Hobby, så ses vi ganska snart. Tack och hej.